Hej igen, välkomna till Falustudion och en halvtimme om bilar och trafik. Imorgon är det världspremiär för den här bilen. 850 i kombiutförande, Volvo alltså. Ja, den premiärvisas för den internationellt församlade motorpressen i södra Frankrike. Men vi kan här i Trafikmagasinet berätta om för- och nackdelarna redan i det här programmet. Ja, det här är bilen som många har väntat på. Det är den första framhjulsdrivna herrgårdsvagnen ifrån Volvo. En bil som premiärvisas på Franska Rivieran imorgon för den internationella pressen. Men vi kan redan här och nu i det här programmet berätta om de största nyheterna med, ska vi döpa den till 855? Ja, det brukar ju vara Volvos beteckning när det gäller kombibilar, 855, 745, 945, 245 och så vidare. Men den här heter inte det, varför det? Nej, den ska kallas för herrgårdsvagn och det ser lite finare det. Och det kan man väl se direkt inuti. Det är ju ingen direkt laståsna utan det är väldigt påkostat och snyggt. Du har gjort en liten jämförelse när det gäller just utrymmesindex. Ja, precis. Om vi börjar med den gamla klassiken 245-an så är den längre inuti men den är också smalare. De här måtten stämmer ganska väl överens med gamla 745-an och nuvarande 945-an. Audi 100 till exempel? Ja, den är lite mindre. Den är mindre. Scorpion får den. Den är längre inuti men smalare. Opel Omega är faktiskt större än allihopa. Men den bilen är ju på väg ut ur marknaden. Ja, det kommer väl en ny om ett par år skulle jag tro. Prismässigt? 240 000 eller noga 239,9 för GLT, 211,5 för GLE. Och det tycker jag är mycket pengar, väldigt mycket pengar. Ska vi jämföra med gamla 245-an så är det hela 84 000 kronor mer och det är mycket det. Ska vi ta och titta lite grann på den tekniska uppbyggnaden utav den här bilen? Ja, gapet påminner ju om en finlandsfärja nästan. Det är lika stort som 745 och 945 och lastmöjligheterna är lika varierbara de också. Man kan alltså fälla sätet helt eller delvis och få ett sånt där stort utrymme. Sen har vi den här nya ljusrampen från golv till tak bak. Säkerheten har Volvo jobbat mycket på i den här. Ja, och det ser vi vad de har gjort här. De har nämligen sett till att krockkrafterna fördelas över ett större yta på själva karossen vid en smäll bakifrån och det är viktigt. Det här är ju en kombi och då är det lite speciellt med baksätet. Ja, det är det, för de har nämligen förstärkt hela baksätet och de har till och med gjort infästningarna för bältena i själva bakre ryggstödet. Så det är ordentligt förstärkt. Luftmotståndet på kombibilar brukar ligga ganska högt men i det här fallet har man fått ner det till 0,32. Och det är ett ganska bra värde måste jag säga, 0,32. Det betyder både lägre bensinförbrukning och lite bättre fart. Och det här är en kul säkerhetsdetalj. Istället för att ha en sån här lastförskjutningsvägg med stålnät så har Volvo gjort ett textilnät. Och det fina med det är att det rullas upp i det här lilla facket i själva ryggstödet. Mycket praktisk grej, behöver man det inte så rullas det alltså tillbaka i ryggstödet. Det här är en bil som ska vi säga, i första hand är tänkt för exportmarknader som USA. Jag höll på att säga tyvärr med tanke på priset, men det är naturligtvis helt riktigt att den är tänkt för USA. Där finns det många sköna slantar att tjäna för Volvo, särskilt med nuvarande dollarkurs. Vilka är då närmaste konkurrenterna? Det är Audi 100 har vi sagt och det är Scorpio. Ja. Finns det några fler? Ja, då har vi naturligtvis Volvos egna modeller, 945 och 245. De får vi inte glömma. Det är fortfarande starka konkurrenter och framförallt billigare. Det har sagts många gånger förut att det här är viktigt för Volvo att vinna eller försvinna och inte minst gäller det just den här modellen på USA-marknaden och vi ska återkomma till den längre fram.